Jag heter Jim och är lärare på elenergiprogrammet. Och jag heter Oskar och är elev på elenergiprogrammet. Jag valde det här programmet för att jag var intresserad av el och det såg ut som ett roligt program. Sen även att jag kunde få jobb direkt när jag slutade. Det är väl de som kanske är lite mer tekniskt intresserade kanske. Vi jobbar ju både praktiskt och teoretiskt, men vi är även högskoleförberedande. Där nästan alla elever läser högskoleförberedande. Jag skulle säga 60% praktiskt och 40% teoretiskt. Det är allt från lödning till motorskåp, utanpåliggande installationer och infällda installationer och belysningsteknik. Och, ja, vi jobbar ganska brett. När det gäller det praktiska så en stor del som är väldigt rolig tycker jag, det är att vi har just APL, alltså att vi är ute på praktik och får vara ute i riktig arbetsmiljö 2 gånger i veckan under 2 terminer. Ingen dag är den andra lik, så är det ju. Men det är jättebra att de är på ha den här praktiken som är minst 15 veckor på elprogrammet. Vi har sett till att de får lite mer och lite bättre. I grund och botten så är det installationselektriker som vi utbildar. Men verkstads- eller industrielektriker, hissmontör, larmsidan har vi många som går till. Det är en väldigt bra sammanhållning på hela elprogrammet. Det spelar ingen roll om du går 1:an eller 3:an. Du har kompisar i alla årskurser och med lärarna. Det man ser dem inte riktigt som lärare utan det är mer som en kompis liksom. Och sen i klassen oftast alla, det blir inte direkt grupperingar utan hela klassen hänger som en hel familj kan man säga. Om du är intresserad av lite tekniska grejer och lite spännande och lite farligt och lite teori, då är det här du ska gå.